För ungefär ett år sedan så påträffades för första gången en vildfött björn på svensk mark. Till synes en gullig nallebjörn, men skenet bedrar. Tvättbjörnen är långt ifrån ett oskyldigt gosedjur. Ett aggressivt djur, det tänker jag på. Ja, någon så här vild... som inte kan kontrollera sig. Så tänker jag. Ja, det sprider snabbt och så många, ja. De kan ju komma in till städerna och sånt. Ja, men det är faktiskt läskigt. Ja, det är egentligen den personliga säkerheten. Det känns väldigt läskigt. Den kanske inte verkar så farlig, men tvättbjörnen är bärare av parasiten dvärgbandmask som bygger bo i dina inre organ. Den kan också smitta dig med rabies, det fruktade viruset som gör den smittade galen och aggressiv innan man dör en plågsam död. I USA har aggressiva tvättbjörnar till exempel tagit sig in i hus och attackerat sovande barn. Ja, om de går till anfall mot barn och... sällskapsdjur tänker jag då, eftersom den medför smittan. Jag tycker det verkar jätteläskigt. Jag menar, det är många som dör och det slår hårt mot ett samhälle. Just i detta nu sprider sig tvättbjörnen över Europa och hotar den europeiska gemenskapen. Det sker en invasion och tvättbjörnen har redan korsat gränsen till Sverige. De är goda simmare och tar sig över Öresund är knappast något stort hinder. Den sprider sig fort. På 30-talet placerade nazistledaren Hermann Göring ut två tvättbjörnar i Tyskland och idag står landet handfallna med miljoner av djur. Och så vill man absolut inte ha i Sverige. Man vill ju inte att det sprider sig till Sverige från Tyskland. Jag vill inte ha dem på min tomt i alla fall. Det blir då en invasiv art, alltså en art som inte finns i vår normala fauna, som invaderar Sverige. Och som man, den lokala faunan, så att säga, naturen inte är beredd på. De har ju både vassa klor och tänder, så de ska inte finnas här. Därför ska vi försöka fånga in den. En tvättbjörn är ganska orädd faktiskt. De uppehåller sig gärna nära där människor finns. Och de gillar att rota i sopor och de gillar att uppehålla sig i trädgårdar och sådana miljöer. Så att de finns ofta nära in på människor. Det bästa är ju att agera fort innan arten hinner etablera sig. Tvättbjörnen skadar natur, djur, bebyggelse och sätter skräck i befolkningen där den slår sig ner. Världshälsoorganisationen rapporterar att upp till 70 000 personer varje år drabbas av det dödliga viruset rabies. Om rabies skulle spridas i Sverige så skulle vi få en väldigt stor dödlighet både bland människor och bland alla djur som blir smittade av det. Och i princip alla däggdjur kan ju bli smittade. Så det skulle vara en otrevlig situation på många sätt då, med att dels överbeläggning på sjukhusen och väldigt många dödsfall då, eftersom det är väldigt svårbehandlat. Tänker man vill inte gå med sina elever, tänker man när man ska börja jobba eller ha praktik. Man blir så här, tänker en gång till om man ska verkligen ut i parken och leka eller vara ute i skogen. Sverige står just nu inför ett stort hot, så hur kommer det sig att vi inte fått mer information om det här? Det finns ett vaccin, men om det räcker till alla i Sverige, det har jag väldigt svårt att tänka mig. Det till och med jag kan säga, det räcker inte till alla i Sverige. Nu kommer vi få väldigt många dödsfall av det. Det är inte många som överlever en rabiesinfektion. Då bör man faktiskt göra vad man kan för att fånga dem eller jaga dem, alltså, så att de inte finns kvar och kan etablera sig i Sverige. Hur vi agerar eller inte agerar nu kommer att ha stor betydelse. Vi i Sverige måste ta vårt ansvar för Europa och världens säkerhet. Kan vi i framtiden vara säkra på att våra barn och hundar inte kommer att attackeras av rabiessmittade tvättbjörnar?